klassen som är snabbast idag och lägger sig i tätnaden på den första kurvan. Simone Dossen, ska vi se vem som har närmast bakom. Det har Nicky eller inte. Det är dubbeldans i tätnaden. Så kommer de att få en tredjeplats för närvarande med Ida Mattsson från Sverige. Det är dubbeldans i tätnaden med Simone Dossen och Pia Winter. Nu är Kringa med första platsen. Som följer med fallet och det är Simone Larsson som får ett rejält knäpp och Simone Larsson vinner Nordiska mästerskapets flickor här på Nordkorea före nummer 30 Nora Stranguli och jag tror